Hej och välkomna. Mitt namn är Destin Uimana. Och det är jag som kommer leda dagens gudstjänst. And if you're joining us in need of translation, you can go into our website at pingstumeo.ac. There you'll find further information about translation. Och till er alla barnfamiljer som följer oss online. Om ni går in på vårt Instagramskonto, Kids Pingstumeo, där kommer ni finna material till söndagsskolan. Vi har en härlig gudstjänst framför oss där Fredrik Wern kommer att predika. Och vi kommer även få höra lovsång från Joakim och Jennifer som leder lovsångsteamet. Men innan allt det här ska vi få se ett klipp från Kids. Han låter mig vila på gröna ängar. Han för mig till vatten där jag finner ro. Han ger liv åt min själ. Han leder mig på rätta vägar för sitt namns skull. Även om jag vandrar i dödsskolans dag, fruktar jag inget ont. För du är med mig, din käpp och stav betröstar mig. Du dukar för mig ett bord i mina fienders åsyn. Du smörjer mitt huvud med oljan och låter min bägare flöda över. Ja, godhet och nåd ska följa mig i alla mina livsdagar. Och jag ska bo i Herrens hus för alltid. Jag älskar dig, Jesus, jag vet du är min. Och trots vad jag är i mig själv är jag din. Du frälst mig från döden. Hjälp ännu, och ingen, nej ingen, har älskat som du. Av evighet, Jesus, du älskat mig för. Och se av all kärlek, din kärlek är störst. Till döden på korset, den sträcker sig ju. Som du. Och sist i det hem du av nåd mig berätt, vars härlighet än intet öga har sett. Ska lovsången ljuda långt bättre än nu, att ingen, nej ingen, har älskat som thank you.
Jag läser från den 27:e psaltarpsalmen, psalm av David. Herren är mitt ljus och min räddning. Vem skulle jag frukta? Herren är ett värn för mitt liv. Vem skulle jag bäva för? När det onda kommer emot mig för att slita mig i stycken, mina motståndare och fiender, då ska det själva snava och falla. Ty om en krigshär hotar mig känner jag ingen fruktan. Om kriget kommer är jag ändå trygg. Ett enda ber jag Herren om, detta begär jag, att få vara i Herrens hus varje dag i mitt liv, för att se Herrens ljuvlighet och söka svar i hans tempel. Ty han gömmer mig i sin hydda på olyckans dag. Han gömmer mig i sitt tält, han räddar mig upp på klippan. Nu kan jag triumfera över fiender omkring mig. Jag vill offra i hans tält, offra med segerjubel. Jag vill sjunga, jag vill spela till Herrens ära. Hör Herre, när jag ropar, visa mig nåd och svara mig. Sök Herren, manar mitt hjärta. Dig, o Herre, söker jag. Dölj inte ditt ansikte för mig. Visa inte bort din tjänare i vrede. Du som varit min hjälpare, stöt inte bort mig. Överge mig inte, min Gud, du som räddar mig. Om min far och min mor överger mig, ska Herren ta sig an mig. Visa mig, Herre, din väg. Led mig på en jämn stig. Jag omges av fiender. Låt inte mina ovänner sluka mig. Menedare träder fram, vittnen i våldets tjänst. Men jag är viss om att möta Herrens godhet här i det levandes land. Hoppas på Herren. Var stark. Fatta mod. Och hoppas på Herren. Ut är du fridens Gud.
omsluter mig, lever i mig. Frid, din frid växer i mig, stillar min själ. Jag påminner, om du vill vara med och har eventuellt missat söndagsskolan, gå in på vår Instagram, Kids Pingst Umeå, så får du vara med. Corona påverkar oss alla. Och även oss som församling och gemenskap. Men vi ställer inte in. Vi har ställt om och vi vill ställa upp. Vi har investerat en hel del i teknik och utrustning här för att kunna möjliggöra sändningar som den här och andra inspelningar. Vi tror att det är viktigt nu när vi inte kan mötas fysiskt. Som församlingsledning så har vi tagit ett djärvt beslut. Vi vill satsa på en insamlingskampanj. Vi kallar det Värna kärnan. Under de här tre sommarmånaderna, juni, juli och augusti, så har vi satt ett högt mål. 1 miljon kronor extra för att möta de ekonomiska utmaningar som vi står inför. Kommer vi att lyckas? Är det för högt mål? Ja, jag tror att med Guds hjälp och med våra gemensamma ansträngningar så kan vi nå det målet. Vi beräknar att vår second hand butik på Teg kommer att redovisa ett minskat överskott i storleksordningen 400 000 till 500 000 kronor. Pengar som är budgeterade och var tänkta för biståndsinsatser här i Umeå och utöver vår värld. Därför tar vi höjd och vädjar och uppmanar att vara med i den här insamlingskampanjen Värna kärnan. Det har varit så glädjande att ta del av årets 5 första månader. Titta på resultatrapporten. Det visar sig att vi håller budget. Och då är ändå 3 av de här 5 månaderna så kallade coronamånader. Det säger mig något viktigt. Det finns en kärna av trogna, uthålliga givare. Det är sunt. Ja, jag skulle vilja säga det är kärnfriskt. Så min uppmaning till dig är, var med i den här kampanjen. Värna kärnan. Jag skulle vilja ge ett bibelord som Paulus ger i 2 Korinthierbrevet kapitel 9 från vers 8. Där är det just en insamlingssituation som är stor, som är kraftfull. Och då ger han de här orden med tanke på just det perspektivet. Att värna kärnan. Gud har makt att låta all nåd överflöda till er, så att ni alltid och under alla förhållanden har nog av allting och kan ge i överflöd till varje gott verk. Min vän, välkommen med din gåva. Värna kärnan.
den här sommaren lite extra. Gud välsigne dig. Amen. Din godhet ska alltid följa mig, Gud. Din godhet ska alltid följa efter oss. Jag vill ta den här stunden och tacka er för ett givande. Ett givande är så himla betydelsefullt.
Vi kommer även ta en stund och be för vår bön- och tacktermbok som vi har här. Det här innehåller bön- och tacksägelse som vi har fått under veckan. Och ta tid också att skicka in din bön, din tacksägelse, så vi kan stå tillsammans och stödja dig i din bön. Den här veckan ska vi be för Umeå stadskyrka också. Be för deras arbete. Låt oss be tillsammans. Tack Jesus. Tack för alla som har varit med och sått i ditt rike. Tack för alla som har tagit sin tid och givit. Vi ber att alla medel som kommer in ska få vara i ditt rike, Gud. Ska vara och tjäna ditt rike. Ska tjäna vår kyrka, vårt samhälle, vårt arbete som Pingstkyrka håller på med. Det finns så många olika verksamheter i Jesu Kristus som dessa medel kommer att vara en stor betydelse. Välsigna varje person som har kunnat ge Jesus. Vi tar tid också och ber för Umeå stadskyrka. Vi visar dig deras arbete, Jesus Kristus. Vi visar deras självvårdsarbete. Vi ber att du är med dem, att du välsignar alla människor som de kommer i kontakt med. Vi ber för personalen där i stadskyrkan. Vi ber för barnen. Vi ber för familjer, tonåringarna, Jesus Kristus. Vi ber att kyrkan får vara en välsignelse i vår stad, Jesus Kristus. Tack Jesus. Vi kommer också med tacksägelse. Vi visar dig att du har varit med vår syster under ryggoperationen hon har haft. Vi tackar dig Fader för allting har gått så bra. Vi ber också för läkande processen. Vi ber att du är med henne och helar henne Jesus Kristus. Tack Jesus för att du är god. Tack för att din godhet ska följa oss. I Jesu namn vi ber. Amen. Nu har det kommit till att vi ska få höra Fredrik Wern. Han ska få dela med sig vad Gud har lagt i sitt hjärta. Så låt oss lyssna. Fredrik Wern, välkommen. Tack så mycket Destiny. Den här söndagen och nästa söndag innan midsommar så kommer vi titta lite grann på bergspredikan som den kallas. Och vad säger Jesus i bergspredikan? Och lite mer specifikt, vad säger Jesus om bön? Nästa söndag så kommer Kerstin Enqvist predika om det fördolda livet tillsammans med Gud. Och idag så är temat sök så ska du finna. Och jag vill läsa dagens bibeltext som vi hittar i Matteus evangeliet kapitel 7, vers 7-11. Be och ni ska få. Sök och ni ska finna. Bulta och dörren ska öppnas för er. För var och en som ber, han får. Och den som söker, han finner. Och för den som bultar ska dörren öppnas. Vem av er ger sin son en sten när han ber om bröd? Eller en orm när han ber om fisk? Om nu ni som är onda förstår att ge goda gåvor till era barn, hur mycket mer ska då inte er far i himlen ge det som är gott till dem som ber honom? Jag tänker hoppa in på en gång. Jag ska tänka lyfta tre saker utifrån den här texten. Så det blir någon slags trepunktspredikan. Fast lite kortare variant. Och det första som jag vill lyfta är att Gud är god. Gud är god. Och det kanske inte låter speciellt som raketforskning att stå här i kyrkan och säga att Gud är god. Det är ju lite grann det första man lär sig i söndagsskolan och så här. Men ändå tänker jag att det är en av de viktigaste påminnelserna vi kan få. En gammal bibellärare till mig brukade säga att det som människor kanske brottas mest med, det är att våga lita på Gud. Han åkte runt och predikat i hela landet och haft samtal och själavård med människor i många, många år. Och det han säger är att det människor brottas kanske mest med, det är att våga lita på Gud och våga lita på att Gud är god.
Och jag tror att han har rätt faktiskt. Och jag tror att Bibeln svarar på varför det kan vara på det här sättet. I Bibelns första bok så läser vi en fantastisk berättelse om hur Gud skapar hela världen. Bara genom att tala så blir liksom allt till. Det som inte fanns blir till, och han skapar efter sin goda ordning och sin vilja. Vi kan ju tycka att när vi ser ut över vår värld idag att det är kaos på många sätt, men så var det inte. Gud skapade en god värld efter sin goda vilja. Man kan säga så här att han skapar liksom inte en vildmark, utan han skapar en trädgård. Och som kronan på det här verket så skapar han människan till sin avbild. Och han säger att det är mycket gott det han har gjort. Och sen så ger han också människan bud. Han säger: lev på det här sättet så kommer det gå väl för er. Och lev inte på det där sättet, för då kommer det inte gå bra för er. Och sen i kapitel 3 kommer vi till det som vi brukar kalla för syndafallet. Och ormen dyker upp från någonstans. Och Jesus pratar om den här ormen och säger att han från första början har velat att förstöra och bedra. Det är hans mål. Och hur gör han? Vad är det första ormen gör i Bibeln? Det första är faktiskt inte att fresta dig och mig till någon syndig handling, alltså någon dålig gärning som vi kan göra. Och det första ormen gör är inte heller att liksom försöka trycka ner oss och prata om hur dåliga vi är. Det första ormen gör är att han ställer en fråga till människan. Har Gud verkligen sagt? Är det verkligen så där? Kan du verkligen lita på Gud? Det är frågan han ställer. Så det äldsta och mest liksom seglivade motståndet som du och jag kan brottas med, det kanske inte först och främst är en syndig eller dålig handling eller en dålig självbild. Det kanske det är också, och det måste vi fortsätta få brottas med och ta den kampen. Men det som ligger där liksom längst ner och puttrar och viskar är den här rösten som frågar: kan du verkligen lita på Gud? Och det Jesus gör är att han säger: ja, du kan lita på Gud. Gud är god. Dina jordiska föräldrar här, de förstår att ge dig goda gåvor. De förstår att ge dig vad du behöver för att må bra och för att växa. Och grejen att det finns någon som har skapat dina föräldrar och som är godheten själv. Om du vänder dig till honom, han kommer inte möta dig med någon höjd sten eller någonting. Han kommer möta dig med det som är gott. Ni vet den här tillitsövningen när man ska stå liksom och handlöst falla bak. Och så ska man blunda. Den är ju superläskig. Och vi gjorde den, minns jag, på idrotten när jag var yngre. Och jag och mina kompisar, vi tyckte om att missbruka den där. Så vi tog inte emot varann när vi föll. Så liksom all den här tilliten vi skulle bygga upp, vi bara raserade den på en gång. Det var inte så bra. Och om man tänker på den övningen, så är det som att ormen på något sätt säger: kan du verkligen lita på att Jesus kommer stå där när du faller? Och det Jesus gör genom sitt ord, när vi läser om hans liv i den här boken, är att visa för oss att ja, jag kommer stå där. Jag kommer inte lämna dig. Jag har alltid stått där, precis intill dig. Du kan spika upp mig på ett kors, jag kommer ändå alltid stå där vid din sida. Du och jag, vi kan lita på Gud. Vi kan lita på att Gud är god. Och därför är min nästa punkt: fortsätt bulta. Fortsätt be. Det är vad Jesus säger i början av den här texten. Fortsätt be, fortsätt sök. Och varför då? Hörde inte Gud oss redan första gången? Jo, det gjorde han. Alltså grejen är att redan innan du och jag har formulerat och hört vår egen bön, så har Gud hört den. Det står i kapitlet precis innan att Jesus säger så här då om bön: Gud vet vad ni behöver innan ni bett honom om det. Men i det här kapitlet så är det som att Jesus mer ställer sig lite grann utifrån vår horisont och pratar om bönen. Och det kan ju kännas som man står och stampar och kämpar och ropar liksom. Och Jesus säger: bevara
det hjärtat. Bevara den bönen och den tilliten. Släpp inte din tro. Släpp inte din bön. Släpp inte ditt hopp. I Bibeln finns en berättelse om en man som heter Jobb. Och Jobb var en bra man. Och ändå får han vara med om att väldigt mycket dåligt drabbar honom. Som det ju är. Det är ju så livet ser ut. Och varför det är så, det vet vi inte. Och det är den frågan som du och jag ställer. Och som människor har ställt genom alla tider. Och det är den frågan som också Jobb ställer. Varför har det här hänt honom? Han blir svårt sjuk. Han blir av med sitt jobb. Och han förlorar sin familj. Och så kommer hans vänner och försöker hjälpa honom. Och de försöker hjälpa honom, men det går inte så bra. De kommer och försöker leta efter en anledning till varför det ser ut som det gör. Varför det här har hänt med Jobb. Du måste ha gjort någonting, Jobb. Det är därför det här händer. Det är därför det här drabbar dig. Och man bara hör, liksom, det här är inte en bra början på ett själavårdssamtal. Och det landar inte speciellt väl. Jobb håller inte med. Han säger, det finns ingen förklaring till varför det här händer. Det bara är så. Han blir frustrerad och han blir arg. Och han blir arg på Gud. Men han fortsätter vända sig till Gud. Och efter många kapitel och lång liksom frustration och diskussion så liksom brister han ut i att han säger, men jag vet att min frälsare lever och som den sista ska han träda fram och möta mig. Och jag tänker mig att det är någonting av det där förhållningssättet som Jesus pekar på. Släpp inte din bön. Släpp inte ditt hopp. För dörren kommer öppnas för dig. Det är löftet ifrån Jesus. Det är inte mitt löfte, det är inte mitt ord. Alltså det är inte jag som säger det här. Mitt ord, jag höll på att säga, det är inte speciellt mycket värt. Något är det väl värt. Men jag är ju en begränsad människa. Det är Jesus, han som har skapat universum. Han som håller himlarymden och till och med tiden i sin hand. Och han som är god. Han säger, fortsätt bulta, fortsätt sök. Dörren kommer öppnas för dig. Och jag kan inte säga hur han kommer svara dig. Kanske inte på ett sätt som du har tänkt dig. Och jag kan inte heller säga när han kommer svara dig. Kanske inte heller då du har tänkt dig. Men det jag vet att Jesus säger är att han kommer svara dig. Och han kommer svara dig med det som är gott. I Lukas evangeliet så finns den här undervisningen med i kapitel 11. Men Lukas väljer att citera Jesus lite mer specifikt eller detaljerat kan man säga. Där står det så här. Om nu ni som är onda förstår att ge goda gåvor till era barn. Hur mycket mer ska då inte er far i himlen ge den helige ande åt dem som ber honom? Alltså det finns ett löfte från Gud om att Gud kommer svara på din bön. Och kanske kommer han svara genom att möta dig i egen person med sin ande. Släpp inte din bön. Fortsätt bulta. Men är det inte jobbigt att hålla på och be och bulta hela tiden? Kanske, men min korta erfarenhet säger att det är jobbigare att inte be. Att försöka liksom kämpa i egen kraft. Jag har en sån slags inbyggd funktion att jag försöker, när jag står inför en utmaning eller ett problem eller så här, försöker jag lösa det problemet själv internt. Jag pratar inte med folk, jag försöker lösa det här uppe. Och det tar en del energi. Alltså det kan vara så att jag ska ligga och sova på kvällen och det är helt släckt och det är tyst och då kommer frågorna liksom. Och även fast jag är helt tyst så kan ändå Emma, min fru, fråga så här: Fredrik, vad är det du tänker på? Hur hör du att jag tänker på någonting? Jag säger ju ingenting. Nej, men jag hör att du tänker på någonting. Det är liksom som att det tar energi, det tar på andningen kanske. Det är jobbigare att hålla fast och kämpa själv än att ta det till Gud i bön. Och min sista punkt. Du ber inte själv, vi ber med dig.
Det syns bara delvis faktiskt i den här svenska översättningen som jag läste ifrån nu. Men Jesus talar både till individen, han säger var och en som ber ska få. Men han talar också till gruppen, till skaran. Han säger egentligen, ni sök och ni ska finna. Ni be och ni ska få. Ni bulta. Det står liksom i det här, den här uppmaningen står i pluralis om man säger så. Alltså Jesus förväntar sig inte att du ska behöva stå helt själv och bulta och liksom banka, utan vi står med dig i bön. Och det är därför vi har den här permen som vi hade förut, som vi bad för, som Destiny höll upp. Där du och jag varje vecka skickar in våra böneämnen och så står vi tillsammans i bön för det. Och just nu kanske vi inte är jättemånga här, vi är några stycken här. Men du sitter ju hemma hos dig i din soffa eller vid ditt köksbord och är med och deltar och ber. Och så sitter någon annan hemma hos sig och är med och ber. Och någon tredje sitter hemma hos sig med sin familj kanske och är med och deltar i den här gudstjänsten och ber. Så ber vi tillsammans. Vi står bakom varandra i bön. Du står inte själv. Och du kanske känner att du inte längre orkar be. Ja, men skicka in ditt bönämne så tar vi vid och fortsätter bulta och be för dig. Och det absolut bästa, det är att vi står inte och ber mot Gud. Som om det skulle vara någon kamp mellan oss och Gud. Utan vi står med Gud. Jesus står på vår sida. Jag vill läsa ett bibelord från Hebreerbrevet kapitel 7. Där det står så här. Därför kan han, alltså Jesus, också helt och fullt frälsa dem som kommer till Gud genom honom. Eftersom han alltid lever för att be för dem. Jesus ber för dig. Och hur får vi ihop det där då? Att Gud ber till sig själv. Hur löser vi den logiken? Det gör vi nog inte, så släpp den frågan. Och det vi istället tar med oss från den här texten är att Jesus, Gud själv, står på din och min sida och ber för oss. Om du ska använda det här bibelordet till någonting, så använd det som någonting att få vila i. Jesus står på din sida, han ber för dig. Så vad säger Jesus om bön i Matteus kapitel 7? Han säger att Gud är god. Det kanske finns en annan röst där som försöker säga någonting annat. Men låt Jesu röst få vara lite starkare. Och låt Jesu röst få ha sista ordet. Gud är god. Och därför kan du och jag fortsätta bulta och banka och be. Och Gud kommer att svara dig. Och du står inte själv i din bön. Vi ber tillsammans och Gud står på vår sida. Vi sjunger en sång tillsammans. Vem kan tala orden som håller, de ord som inte tiden rör på? Var finns en kärlek som varar när sveken har sårat dig så? Finns det ro för själen? Finns det kraft att få? Finns det en mening? Vart ska jag gå? För mig står allting klart. Jag väljer dig. Jag väljer dig. För mig finns ingen annan väg att gå. Du räddat mig, gjort allting väl. Jesus, jag väljer dig. Du gett mig meningen med livet. Jag är aldrig ensam mer. Jag väljer dig. Jag väljer dig.
Jesus, jag väljer dig. Jag kan höra ditt bultande hjärta. Hur ska du finna ro för din själ? Jag kan känna hur mycket du längtar efter meningen du behöver så väl. Det finns ro för själen, det finns kraft att få. Det finns en mening, en kärlek som består. Så för mig står allting klart. Jag väljer dig, jag väljer dig. För mig finns ingen annan väg att gå. Du räddat mig, gjort allting väl. Jesus, jag väljer dig. Du gett mig meningen med livet. Jag är aldrig ensam mer. Jag väljer dig. Jag väljer dig. Jesus, jag väljer dig. Mitt val är gjort. Oh, mitt val är gjort. Jag väljer dig. Jag väljer dig. Så för mig står allting klart. Jag väljer dig. Jag väljer dig. För mig finns ingen annan väg att gå. Du räddat mig, gjort allting väl. Jesus, jag väljer dig. Du gett mig meningen med livet. Jag är aldrig ensam mer. Jag väljer dig. Jag väljer dig. Jesus, jag väljer dig. Du kanske har deltagit i den här gudstjänsten och aldrig riktigt vänt dig till Gud i bön. Eller så kanske det var väldigt, väldigt länge sedan. Och i så fall så vill jag rikta en inbjudan till dig just nu att du kan be till Gud. Du kan be till Gud. Skicka in ditt böneämne så ber vi tillsammans. Och jag kommer be en bön nu som du kan få följa med i ifall du vill. Det är väldigt enkelt. Jag kommer säga: Jesus, jag vill följa dig. Och sen är det bara att du repeterar de orden. Så vi ber. Jesus, jag vill följa dig. Om du svarade på den här bönen så finns det en uppmaning i Bibeln. Bibeln säger: omvänd dig, det är att vi vänder oss till Gud, och låt er döpas. Här finns det vatten. Vi kallar det för en dopgrav i kyrkan. För det innebär att man lägger sitt gamla liv bakom sig, så får man uppstå till ett nytt liv. Och det är en offentlig handling som man gör inför Gud och inför andra för att visa för sig själv att jag tar det här beslutet nu. Och om du vill döpa dig, så vänd dig till vår hemsida pingstumio.se, så kan du skicka in din ansökan där och fortsätt skicka in ditt böneämne. Gud välsigne dig. Ska följa mig, ska följa efter mig. Din godhet ska följa mig, ska följa efter mig. Med allt jag är och med allt jag har, mitt liv ska ära dig. Din godhet ska följa mig,
ska följa efter mig. Din godhet ska följa mig, ska följa efter mig. Din godhet ska följa mig, ska följa efter mig. Med allt jag är och med allt jag har, mitt liv ska ära dig. Din godhet ska följa mig, ska följa efter mig. För du har alltid varit trofast. Du har alltid varit god, så god. Så länge jag har kraft att andas ska jag sjunga om din godhet, min Gud. Ska jag sjunga om din godhet, min Gud. Ska jag sjunga om din godhet, min Gud. Vilken underbar predika. Jag vet inte om ni känner som jag gör. Jag är helt fridfull och så glad att jag har fått vara med en del av den här gudstjänsten. Men vi har också gudstjänst nästa lördag och söndag. På lördagar streamar vi 18.00 och på söndagar klockan 11 som vanligt. Men också den söndag så har vi församlingsmöte via Zoom. För vi håller den här fysiska kontakten lite isär fortfarande. Men kära ni, det är inte slut där. Om ni vill se oss lite tidigare än nästa vecka så har vi kyrkkaffe via Zoom också. Så häng med på kyrkkaffe efteråt. Men innan vi avslutar vill jag att ni tar emot Guds välsignelse. Herre välsigna dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och giver dig sin frid. I Fadern, Sonen och den helige Andes namn. Amen. Ha en fortsatt trevlig söndag och Gud välsigna er.